In the beginning, when bad music ruled the world, a new band was born with a mission to create the toughest, loudest, and more metal than ever heard before. Det är ett jävla skitband rent ut sagt. Fan, förstör hårdrocken och bara jävla gäng losers. Kan ju fan inte spela för 5 år. Jävla muppar. Jag gillar ju hårdrock. Så jag är ju så här Led Zeppelin-böna. Jag älskar ju det. Så att det här är ju ingenting för mig. För det här är dåligt. Det är synd för branschen egentligen. Tycker jag, de förstör ganska mycket. Fet kan man inte vara. Jag hoppas han dör. Kolla där, Kenneth. Ja, vart var vi? Image. Jo, det är det som är härligt med hård stil. Alla har redan sin egen stil. Ingen behöver göra sig till. Kämpa som så här andra grupper försöker göra. Nej. Och fy fan. Jävla skitdrink. Jag jobbar som bartender. Jag vet hur sånt här ska smaka. Jag blandar inte sånt här skit. Han jag gott, vi var ju hårdrockare redan i lågstadiet. Tommy satt väl i elevrådet då, tror jag. Jävla mes. Han sparade väl ut håret när han var 20. Ja. Bättre sent än aldrig. Nu är det dags att gadda sig. Hade ju först tänkt att pelsa bröstvårdarna som Tommy Lee. Vart det kul. Men jag blev så öm. Så nu blir det en tatuering istället. Jag tänkte ta Crucified Barbara. Jag är ju lite av en fan till dem. Träffa dem på riktigt. Fan, jag älskar jävla bra nu. Till min låt här, okej, lyssna. Runt och även lite mer eld. Kanske då ovanför hjärtat att det står som Tommy Gunn, Crucified Barber. Vore tufft. Nej, jag syr ju som sagt mina kläder själv och ska göra ett par tights nu. Så. En liten begåvning, ja.
Får vi bara få tränga in han i hålet. Stäng av, Tommy. Stäng av! Och där är jag. Då kör vi. Sa blinde gubben som körde bil. Ja, Otto. Han var ju duktig på sy redan i grundskolan, minns jag. Jag fick en trea. Jag var så jävla avundsjuk. Åh, jävlar. Kolla nu, Kenneth. Fan, Kenneth, mitt i lillpaketet där, vet du. Där har du. Åh, det är stekning. Perfekt. Två härliga skivor ägg. Halvmat kan jag laga. Och jag skjuter själv. Sot eller sol? Snitt. Här nu när blir rätt. Ja. Det är bara tillfället. Någon månad eller två. Idag blir det ett pitabröd fylld med palsa. Och inte vilken palsa som helst. Men jag har ingen mer öl. Jag har som törst av köttet. Jo, det är chill. Kan du inte gå och hämta? Och vi det här är ett pitabröd. Vitlök. Strössel. Besatten. Nu är det dags. Ska man bli en riktig hårdrockare? Äntligen. Hur är du med egentligen? Nej, för fan. Det är kung. Piece of cage. Jaha. Du, visst är den ren i alla fall? Någon natt? Ja, för fan. Sitt på till. Som det ska. Nej, men det är inte alla band som kan sy sina egna. Sjukhus igen då. Bitter? Är du sur eller? Jävlar. SMS. Den här bocken. Eller har du gjort det? Vi kör på. Det ska jag. Så. Du får inte se kan snusket.